Snälla! Allvarligt! Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Det kommer sen. Det var bara ett skämt. Det var inte så farligt. Vad är det med? Men jag lovar att han ska göra om sig. Vi har tagit håller på sig där. Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubben, förlåt mig. Okej. Okay. Okay.